Om festa var en sport så är jag proffset. De flesta tjejer tycker ju att jag ser jävligt bra ut. Och när man lägger till ett litet leende och de lär känna mig så då faller de. Jag är helt klart bra i sängen. Tjejer brukar alltid komma tillbaka och be om mer liksom. Sist jag och Vilma sågs så bråkade vi rätt mycket på kvällen. Men det slutade upp med att jag sov hos henne ändå, så att vi får ju se.